Och ordet går över till försvararen då för frågor. Varsågod. Du kan rikta micken, är du snäll, mot dig. Jag ska bara samla ihop mina papper här. Absolut. Vi väntar in dig. Hej Bullet. Hej. Vi hälsade ju ute där första dagen. För jag bara ber att få beklaga, kan jag börja med. Tack så mycket. Jag har inte så många frågor till dig. Jag hoppas att du klarar av några fler. Jag tänkte gå tillbaka lite grann, backa lite grann till vad du sa här inledningsvis om, inte uppväxten som så, men när du säger att det blev eskalerade då när Adriatic gick ut nian. Jag förstod det på dig som att han flyttade in hos dig. Stämmer det? I din bostad? Nej. Kan du berätta hur det gick till? Han blev ju äldre. Ja. Tog ju lite egna beslut. Och... började hitta jobb och gå ut hemifrån då. Såna saker. Ja, men då menar jag mer att föräldrarna flyttade ner till Kosovo. Okej. Det är en fråga. Var det inte så att de flyttade ner till Kosovo? Nej. Och då var frågan, vad ska vi göra med Adriatic? Ja, men då gick han inte i nian. När han gick i nian, då var det fortfarande nästan, jag vet inte om det var början av 2000-talet. Ja, jo, det förstår jag, men det började, vad ska jag säga, eskalera, eller vad du sa, när han gick i nian. Och sen blev det lite jobbigare. Och sen så flyttade föräldrarna ner till Kosovo. Mm. Och då flyttade han in hos dig då. Förstod jag det rätt då? Nej, inte på en gång. Nej? Nej. Men när gjorde han det då? Om jag ställer frågan så. Det gjorde han när den här andra operationen där med själva såret, eller ärret som skulle minskas. Ja. 2015 tror jag. Okej. Okay. När vi har... Om jag säger att han flyttade in till dig 2013, kan du hålla med om det? Eller är det en felaktig påstående från mig? Det är inte jätteviktigt. Nej, men... jag förstår det, helt klart. Ja. Det kan ha hänt. Det kan ha hänt, men 2013... Jag tror inte ens mina föräldrar, de höll på att packa och det blev ju lite massa stök just den där 2013. Ja, okay. Kanske 2014. Okej, okay, 2014. Men det är inte jätteviktigt, men någonstans där, 2013, 2014. Och sen så vill jag minnas att du pratade om att det var lite jobbigt för er kanske, för att ni bodde inte så stort. Det stämmer. Ja. Var någonstans fick Adriatic bo i den här lägenheten? Om det var i vardagsrummet. Mm. Hur hade ni det där? Alltså hur skötte han sig där när han bodde hemma hos er? Jag var ju nästan aldrig hemma. Han var ju där med min fru. Mm. Och de hade ju, ja, vad ska man säga, de pratade, de hade ganska roligt, pratade om saker. Det var ingenting konstigt. De hade en kontakt då? Ja, där inne i hemmet då. Mm. Betalade han någonting för att bo hemma hos dig och din fru? Nej. Ville han det? Eller erbjöd han sig att betala för sitt boende hos dig? Han erbjöd, om jag får stanna kvar här, då betalar jag. Mm. Det gjorde han. Mm. Så han betalade för sig själv? Han har inte betalat. Nej, okay. Det var bara ett sätt för att ha honom där. Okej. Okay. Sen berättade du också att han hamnade på gatan ett tag efter att han bodde hos er. Hur länge var han hos er, bodde i det här vardagsrummet? Jag har inte 100%, jag vet inte ungefär, men det var inte länge. Men var det några veckor eller var det några månader, något år? Jag tror veckor.
Jag tror det. Ja. Vad var det som hände att han hamnade på gatan? Kommer du ihåg det? Alltså, vad var anledningen till att han inte kom tillbaka till dig, er, i den här bostaden? Hände det någonting? Vi tjafsade. Mm. Jag tyckte att han måste ta tag i sitt liv. Mm. Att du måste hitta en bostad, hitta en lägenhet. Det är ju lite trångt där. Mm. Och det var ju självklart svårt för han. Och jag förstår han. Mm. Han är ju van att bo hos sina föräldrar. Och de har ju dragit så... Och jag vände ju ryggen. Eller vad man ska säga. Jag kunde inte ta det ansvaret av honom där. Jag har ju en till barn där och det är ganska trångt. Och det blev inte heller roligt hemma. Mm. Nej, jag förstår att det kan vara trångt och så. Mm. Men var det så att du bad honom flytta eller rent ut sagt kastade ut honom ur lägenheten? Jag vet inte hur han vill tolka det, men jag sa åt honom att han får gå härifrån. Mm. Sen att jag har slängt ut honom så vet jag inte hur han vill tolka det. Men mm. Jag har inte gjort det med våld eller någonting sånt. Men jag kanske var lite hård mot han och sa stick härifrån eller jag vet inte. Hade du någon vetskap om en eventuellt ny bostad till honom? Vi pratade om en bostad. Mm. En i Tyresö. Mm. Som jag hittade. Men det var inneboende. Mm. Och det ville han inte. Där är mycket folk. Att han ville ju ha en egen lägenhet. Han ville inte ha folk där som springer. Ett rum och det var ju lite mer bestämt. Mer, hur ska man säga, klar och tydlig att han inte vill bo med andra människor. Mm. Jag förstår ju han också, det här med att bo med någon främmande, det var inte hans grej. Mm. Så att han tog aldrig den där? Nej, han var envis och inte ville ta det. Och sen var det i det läget som han försvann då, ut på gatan? Han försvann. Han var bestämd. Ja. Att nej, jag går hellre ut. Och han kom aldrig tillbaka. Mm. Och han störde mig aldrig, faktiskt. Han frågade aldrig efter pengar. Mm. Tror att han kände sig sviken och blev arg att jag bara vände ryggen. Mm. Och ja. Mm. Kände du någon alltså var du arg även på Adriatic? Vi har ju varit arga på honom sedan dag ett. Vi har ju blivit uppvuxna på det sättet. Att vara arg på honom, menar du? Ja. Mm. Inte bara att ignorera honom, för du förstod jag, det fick ni också lära er att göra. Att liksom, ja, att bara även att ni skulle vara arga på honom. Ja. Arga, det har funnits, det har förekommit att vara arg och att ignorera honom. Mm. Att inte ens bry sig vad han gör. Öppna kanske dörren och kolla vad han gör där. Ingenting sånt. Mm. Adriatic hade ju en kompis som hette Bolivar. Kände du honom? I unga dagar. Det var hans... När han bodde hos föräldrarna. Då, där i Botkyrka då. I samband med att han lämnade din lägenhet där. Träffade du Bolivar i det sammanhanget? Nej. Nej? Nej. Okej. Jag tänkte på det här med problemen då, att ingen tog tag i Adriatic och hans problem. Känner du till om det gjordes någon sån här orosanmälan till SOS eller det hände ingenting, vad du känner till? Nej, det gjorde vi inte. Det här var tabu. Man får inte prata med någon. Okej. Du har ju sig berättat, jag ska inte föregå heller vad Adriatic kommer att berätta, men relationen till mamma sa jag ju inledningsvis
var ganska bra, eller den var bra, att han var fäst vid sin mor. Är det någonting som du kan hålla med om? Ja, mamma har ju varit överbeskyddande när det gäller Adratic. Mm. Självklart. Mm. Hon förstod ju också att Adratic var ju lite speciell. Mm. Och man fick inte prata om Adratic. Man fick inte säga så mycket. Du vet, jag har ju försökt många gånger. Då har hon varit bestämd, klar och tydlig. Sköt du ditt, så skötte jag det med min son. Så har det varit. Så kan man säga då att hon ändå har tagit hand om honom? Ja. Alltså värnat om honom och skött om honom och så? Ja. Och att de två hade en relation? Ja. Även talbar sådan och så? Ja. Mm. Pappa då, jag beskrev ju inledningsvis här att Adriatic tyckte att hans pappa var väldigt sträng och att man liksom gjorde som han sa. Är det också din uppfattning, i vart fall gentemot Adriatic? Ja, jag vet inte hur man ska lägga det där, men pappa var ju lite mer bestämd. Mm. Och han hade ju mycket mindre kontakt med pappa. Mm. För att de kom ju aldrig överens. Pappa var ju, ja. Mm. Han tyckte inte att han var, vad ska man säga, normal. Det kanske blir så att jag ställer kanske några frågor som du som kanske känns lite onödiga. För ett tag hade vi lite problem att höra här, så du kanske redan har svarat på dem. Absolut. Men när föräldrarna åkte till Sverige då, 23 och 29 eller 30 december. Mm. Kände du till anledningen till varför Adriatic inte följde med? Var det någon som pratade med dig om det? Adriatic vill inte komma. Mm. De har ju redan frågat han. Vill du... Vem hade frågat honom? Både mamma och pappa. Mm. Och han har ju nästan aldrig firat jul eller nyår med oss. Okay. Aldrig. Men var det någonting som ni pratade om? Alltså, för jag förstod på dig som att ni pratade aldrig om Adriatic överhuvudtaget. Inte bland min fru eller bland hela släkten då. Det var ju lite mer med varandra. Ja. Lite mer så här enskild. Ja. Okej. Okay. Jag ska släppa den här relationsfrågan och... gå in på inte själva händelsen, men vad som hände när ni åkte ner till Kosovo, du och din syster. Är det rätt att ni kom ner dit den 23 januari? Det stämmer. Mm. Och ni blev hämtade i bil och sen så togs ni direkt till huset. Är det rätt påstått av mig? Ja, alltså till själva... Ja, till hemmet i Prizre. Inte in i huset, men utanför. Vi fick inte gå in där. Mm. Vad menar du att huset var avspärrat vid det tillfället? Jag vet inte på ett, hur det såg ut, men det fanns ju mycket folk. Mm. Och när jag såg alla de här människorna där, då sa jag till mig själv. För mig själv då sa jag... Välkommen till helvetet vunnet, till mig själv då, när jag såg allt det där, folksamlingen och tidningar. Och... Mm. Men jag förstår inte riktigt, jag var ju inte där. Och när du såg folksamlingar och tidningar och så, var de på gatan eller var de inne på gården? Alltså innanför järngrinden på gräsgården eller vad så kallar det för? Jag tror att det var de som var nära familjen då. Då är det pappas äldsta bror. Som fick vara där innanför. Mm. För han är ju den närmaste... Han som heter Dashnor. Dashnor, stämmer bra där. Okay. Och de andra var ju lite... Det var ju utanför grinden då. Mm. Och sen vet man inte nu exakt om det är poliser. Det var ju civila poliser. Om det är civila poliser eller... Okej, okay, men det var mycket folk i alla fall. Det var jättemycket folk. Ja. För om jag tittar på bilderna här som vi såg igår så ser man ju att kors över grinden så är det så här gula avspärrning står police do not cross står det ju på de här. Jag har förstått det som att det är efter ni har varit i huset och även media
släktingar att polisen spärrade av huset efter ni hade varit där. Är det korrekt av mig att säga så? Enligt dig? Efter? Nej. Eller jag ska ställa frågan så här. Har du varit inne i huset? Sent. När den här dagen när du kom? Dagen, ja, sent. Ja. Du har varit inne i huset? Först samma dag? 23 januari har jag varit i huset. Men då var det alltså inte avspärrat? För då hade du inte fått komma in, menar jag? Jag har inte pratat till punkt. Nej, förlåt. Då pratade jag om att när vi kom fram, då tog polisen oss till polisstationen först. Sen kom vi tillbaka. Då har det gått lite tid. Det blev lite mörkt. Vi fick vara lite hos grannar för att media ska gå därifrån, för att den här folksamlingen ska börja röra på sig. Sen när det blev lite tomt där, då anställde vi städarhjälp som skulle torka av det här jobbiga, de här blodpölar eller vad man ska säga, som fanns i själva huset. Och sen därifrån, från grannen, då gick vi in i huset den 23 januari ganska sent. Tidpunkt vet jag inte, men det var sent, det var mörkt. Okej. Och då kan ju huset ha varit avspärrat då, men ni fick ändå gå in med släktingar och ställa in en städpatrull inne på brottsplatsen. Är det korrekt? Och inte det var spärrat då. Då skulle jag inte ha fått komma in där. Avspärringarna kan ha kommit efter den 23 då? Avspärringen har ju varit den 22, tror jag, när de har påträffat. Det vet jag inte, men de här lapparna fanns ju där. De här spänningslapparna, men de tog vi bort. Det var ju redan klart. De har ju redan varit i huset och poliserna då. Och Menar du då att polisen var klara med sitt utredningsarbete? Ja. Hade de släppt på avspärrningarna då? Släppt av. Det är därför vi komma in. Annars skulle vi inte ha fått komma in. Nej, okej. Jag förstår inte riktigt ändå, alltså när ni faktum var inne i huset. För att du har ju berättat att du har sett blodpölar och så inne. Att du hade varit uppe inne i huset. Menar du då att polisen hade sagt att vi är klara med brottsplatsundersökningen, så varsågod och gå in här? Det kanske går till så i Kosovo. Jag vet inte. Jag frågar. Att jag har sett blodfläckar och sånt, det har jag sett med mina egna ögon. Ja. Och det berättade jag. Det här med fogarna runt omkring som de hade. Ja, precis. Exakt. Så, ja. Och många fler människor då, av de här som du har pratat om, släktingar och media, var de också inne i huset? Den släktingen som var med i huset, som jag vet, som det var ju Dashno då, den här pappas äldsta bror. Mm. Det var ju enda de fick tag i som var nära släkt med just min familj. Mm. Det var ju han, äldsta brorsan. Mm. Och det brukar det är så i hemlandet att den närmaste, eftersom barnen bor ju i Sverige, det är ju svårt att få tag i barnen. Vi ska ju flyga ner och vi ska mellanlanda och vi ska göra så. Så de tog ju Dashnor som, vad ska man säga, den här som ska kanske ta emot saker. Och, jag vet inte, plånbok. Jag vet inte hur de har tänkt på det här. Som är ansvarig för nycklar kanske. I samband med att du var inne i huset och den här kalabaliken och turbulensen, fick du någonting ifrån brottsplatsen? Tog du emot någonting? Kommer du ihåg det? Ja. Att vad du har sagt? Ja, om att jag kommer ihåg. För att jag fick en plånbok av min farbror. Ja. Och en ring. I vilket sammanhang eller vid vilket tillfälle fick du en plånbok och en ring? Det var ju som fanns i huset kanske närmast, jag vet inte själv. Vet du om hade polisen plockat undan just den här plånboken och givit den till dig? Eller är det en släkting som hade gått in och tagit den och givit den till dig? Vet du hur det gick till?
Ingen aning. Vems plånbok, vem tillhörde plånbok? Mammas. Det var din mammas plånbok. Har du någon uppfattning varför den plockades ut? Ingen aning. Nej, okej. Okay. Okej. Okay. Sen så var ju ni på förhör hos polisen. Du och din syster. Och så fick ni sitta i varsitt rum, berättade du. Kan du bara säga, vad det första som hände, var det att fick du först prata om vem du är och vad du visste och sen visa dem film för dig? Eller hur gick det till? Fick du se filmen först? Nej, filmen fick jag inte se först. Mm. Det minns jag. Det var inte filmen jag fick se först. Det var ju vem som bodde i lägenheten. Eller i huset. Mm. De ställer frågor om vems huset var och vem du var och sådär. Ja, exakt. Mm. Och då förklarade jag att det är pappa, mamma och Fredrik. Mm. Och den här filmsekvensen då som de visade dig, som visar att Adriatic kommer ut ur huset. Minns du hur mycket filmsekvens du fick se? Nej, inte så mycket, men jag såg klart och tydligt att det var... Men fick du se liksom något som var filmat en kvart innan och en halvtimme efter? Nej. De ville ju bara visa en bild på honom eftersom vi har ingen bild på honom. Det kändes ju, du vet, den där med plånboken till exempel nu, mammas plånbok. Mm. Att min teori att de har tagit den, det är för att kolla om det finns någon bild på Adriatic. Och den här videofilmen, den visade de mig bara för att visa en bild. Är det här din bror? Mm. Och jag förklarade, ja, det där är min bror. För att ingen av oss, du måste ju förstå hur jobbigt det måste vara där hos polisen när man står där och säger, jag har inget nummer. Jag har inget nummer till han. Jag har ingen bild till han. Du förstår vad jag menar? Det blir ju bara så här en jobbig situation. Man står där och, herregud, vi som höll det här så hemligt. Oj, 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 vad är det som händer nu? Det var ju svart. Mm. Det var ju fruktansvärt att jag var nära på att svimma där. Mm. Tänker nu, herregud, vad är det som ska hända här nu? Jag pratade ju sanningen. Jag har ingen bild på honom. Mm. Jag har ingen telefonnummer till han. Mm. Och kanske därför de ville ha hjälp, kanske från min farbror eller från någon annan. Mm. Och jag fick en bild från en annan person. Mm. Det var ju från min farbrors son som han skickade en bild till mig. För att jag behövde hjälp för att hitta en bild på han också. Jag var väl mest inne på om du fick se mer av den här övervakningsfilmen. Eller att man stänger av när man ser Adriatic komma och gå. Och sen så ser man inte vad som händer kvart över sex eller 20 över sex. Nej. Eller något sånt. Utan det stängdes där för att du skulle identifiera honom. Honom, helt klart. Mm. Okej. Visade de dig några andra filmer från andra vinklar? Eller från, utan det var identifieringssyfte kanske då? Okej. Okay. Och i samband med att du fick se den där filmen på Adriatic så fick du också veta att det var han som var misstänkt för det här brottet. De ville ju förhöra honom. Så det blev ju nästan automatiskt att, ja, jag vet inte hur du ska tolka det. Mm. Att de ville ju få tag i han. Mm. Men de sa till dig att han är misstänkt för det här. Din bror. Var det polisen som sa det till dig? Du kanske inte minns, men... Jag vet inte nu. Jag vill inte säga någonting. Men de vill ju få tag i han. Det är vad jag vet. Bara berätta sånt som du vet. Ja. Eller så. Mm, ja. Absolut. Sen tänkte jag också gå in lite grann på den här vapenfrågan. Mm. För att du berättade ju här idag att du visste att det var din pappas pistol. Mm. Det har du ju inte berättat förut någon gång i något förhör. Att du kände till att pistolen var din pappas.
Men det har jag har sagt att jag tror att det är pappas. Ja, tror det jag. Men nu säger du att du vet. Ja. Och att du har vetat det i flera år, om jag förstod det rätt. Det är ju lite svårt för mig också. Man blir ju lite orolig, man blir ju rädd. Och som sagt, jag känner till att pappa har pratat om pistolen. Mm. Det stämmer. Och det är ju självklart, om min pappa, som Adratic säger, att om Adratic har fått reda på det här med pistolen, och självklart så skulle jag också få reda på det. Men det är ingenting som jag ville prata om. Och jag sa kortfattat att jag tror att det är pappas. Jag tror inte att det är Adratic. Så att någonstans där, ja. Ja, det är riktigt att du har sagt det, att du tror att det var din pappas, att det inte kan vara någon annan, för att du tror inte det var. Ja, ja. Jag tycker att det är lite skillnad idag nu när du säger att du vet om att det var din pappas pistol och att du har vetat det i flera år. Mm. Hade du sett den här pistolen också? Jag har aldrig sett den. Nej, han har bara berättat för dig att han har köpt den eller fått den. Eller han, ja. Om jag känner min pappa rätt. Ja. Han umgås ju med de här unga killarna. Han kanske vill, du vet, ja, ha en pistol, och det har blivit på det sättet kanske. Men ja, jag har varit faktiskt förbannad över det här ganska länge. Förbannad över? Över just att det har funnits en pistol. Okej. Okay. Ja. Men din bror, han har ju suttit häktad här i snart ett år. Ja. För mordet då. Men han har ju också varit misstänkt för grovt vapenbrott. Därför att han har varit misstänkt för att ha haft den här pistolen. Mm. Och att det är hans pistol. Att det är han som har införskaffat den här pistolen. Mm. Är det någonting som du har känt till? Att han har varit misstänkt för att det har varit hans pistol? Hans pistol, nej. Jag tror inte att det är hans pistol. Nej, men nu undrar jag bara, känner du till att han har varit misstänkt för grovt vapenbrott? För att polisen har trott att det var hans pistol? Nej, det känner jag inte till. Adriatic har ju varit utsatt för ganska många polisförhör där han har pressats på frågor kring den här pistolen. Det är väl inte och kring konstigt. Ammunitionen och så. Det är väl inte konstigt, eller hur? Eller? Nej, men vänta tills det kommer en fråga. Vi vill inte ha någon diskussion. Ja. Men du ska bara svara på frågor. Och så får jag skulle bara vilja ställa frågan om du tycker det kanske hade varit lämpligt att berätta att du visste om att det var din pappas pistol. Jag har sagt från, jag från tror. Första början. Nej, jag har sagt ja, men tror inte samma sak som nej, att du vet. Jag tror. Nu har jag kanske ändrat på min inställning. Men jag tror, och jag har alltid sagt det, att det inte är Adratic. Att jag tror att det är pappas, det har jag sagt det. Ja, det, för mig är det skillnad mellan veta och tro. Alltså, och speciellt i sånt här sammanhang så är det ganska viktigt. Det är viktigt, okej. Okay, ja. Men nu får du svaret. Att det är pappas pistol. Det har jag hört. Okej. Bara en sista reflektion här. Du berättade också att din relation till din pappa var den sista åren var den inte så, vad ska jag säga, omfattande. Är det korrekt? Nej, den var inte omfattande. Men vi hade ju kontakt när det gäller pratat om födelsedagar, grattis, hur mår du och sådana saker. Det var inte så att det blev helt dåligt stopp, men han har ju sitt liv, jag har ju mitt liv. Mm, ja. Jag har eller hade två företag som jag sköter. Har en familj, barnen växer, stort ansvar. Jag kan inte sitta och prata i telefon varje dag. Vi hade ju bra kontakt med min pappa. Mm. Han kom ju hem till mig. Mm. Vi firade nyår tillsammans. Mm. Det var ju inga problem. Men under de här åren när de bodde i Kosovo och Adriatic var nere där ganska mycket. Mm. Skulle kan du påstå att du kände till mycket om hur de hade det där nere? Om din pappas företag och
hur parkeringen gick och hur mycket pengar den drog in och så. Pratade ni mycket om det, du och din pappa? Nej. Faktiskt, han, var inte så, han var inte så informativ om just nej, den biten? Nej, han var ju hemlighetsfull. Ja. Och det, jag kan ju förstå han. Varför ska han prata med mig om sånt? Du vet. Jag fattar ju honom också, men självklart vi har haft bra kontakt och vi kan ha pratat. Ja, hur går det? Går det bra? Mm. Finns det någonting? Är det mycket folk? Du vet, sånt brukar man prata om, ja. Mm. Ja, jag tror inte att jag har några fler frågor till dig just nu. Tack. Tack så mycket. Fanns det kompletterande frågor? Begärs det återförhör? En kompletterande fråga bara. Ja, varsågod. Vullen från vår sida. När var, innan den här händelsen, när var senaste gången du träffade Adriatic? För du sa någon gång att du hade träffat han i Sverige. Jag undrar, minns du det eller minns du inte det? När träffade jag Adriatic? Men jag säger så här, träffade du honom under hösten 2019? Vet inte. Alltså, vet du inte så vet du inte. Nej, jag har så svårt. Ja, men då, det var bara... Höst 2019, hösten, vad blir det då? Alltså hösten innan den här händelsen. Innan den här händelsen. Ja, jag har inte träffat Adriatic och sen har jag inte heller rest till Kosovo då, den sommaren. Du var inte i Kosovo sommaren 2019? Nej. När du var aldrig där? Nej, jag var aldrig där. Okay. Det var ju min fru och barnen som var där. Okay. Och jag var i min firma. Jag kunde inte lämna min firma. Ja. Och det blev ju... Ja. Nej, inga fler frågor då. Tack. Jag har några... någon. Absolut, varsågod. Tack. Jag tänkte bara för ordningens skull, den 20:e så säger att du blir kontaktad av Albana för att hon uttrycker någon oro, hon får inte tag på mamma. Kan du bara beskriva det så att säga, för att vi vet att tidigare på dagen har du varit i kontakt med pappa och sen har han sträckt över telefonen till mamma, så du har pratat med både mamma och pappa under dagen den 20:e. Men sen på kvällen så vet du, hör Albana av sig. Och vad är det hon säger då som du minns där så att säga? Vad är temat för det samtalet så att vi förstår? Jag och min pappa, vi har alltid haft det här kort. Jag har landat, jag är framme. Okej, pappa, hej. Ja. Då är det mellan mig och min pappa då. Kvinnorna, de brukar ju, mamma och Albana, de har ju tätt kontakt med min fru, du vet. Kvinnor, det är vår tradition att kvinnor pratar med kvinnor, männen pratar med männen. Och när Albana får inte tag i min mamma och Guler håller på babba, då säger jag, snälla, de är säkert trötta. De har åkt 1,5 timmar, sen har de tagit flyget. De kanske är trötta, de vill inte svara. Mm. De kanske har åkt till sin kompis och de brukar ju vara ledsna när de lämnar oss med barnbarnen och... De blir alltid så här ledsna och kramas och lova mig att ni kommer, vi väntar på er. Du vet. Det var vad du tyckte, trodde jag och tänkte. Men frågan är, vad är Albana säger den 20:e? För hon är orolig. Hon vänder ju sig till dig, eller hur? Ja, jag kan ju berätta. Ja, gör det. Hon har ju massa teorier. Och är det någonting som har hänt Adriatic? Som han har ju varit där själv. Mm. Vi vet ju. Adriatisk historik. Ja, just det. Att han inte klarar av. Och... Mm. Och då sa jag, ja men kanske det. Du vet, okej. Det kanske, jag vet inte. Sen när vi började komma nästa dag, när det började komma den, vad blir det nu då? Nästa dag blir det 21:a, ja. 21:a. Det då det började bli det här paniken hemma hos oss. Mm. Du vet, vi började blanda i folk. Någonting som jag var också lite orolig, du vet, hade pappa levt då och det hade kommit de här folken, då hade vi fått värsta utskällningen. Vad går ni och ringer andra människor? Vi får inte vara i fred. Det hade blivit den historien, men självklart när min syrra och min fru började prata, oj det är konstigt att inte mamma svarar.
och du vet, och hon brukar alltid ta med sig telefonen till och med när hon går på toaletten. Du vet, det är ju, och det är ju det som hela det här. För det vi vet, det är att Albana har ju ett samtal klockan 16.00 den 20 med mamma. Det är det sista samtalet som är. Så att jag antar att när Albana vänder sig till dig, då är det är på kvällen så att säga den 20 som hon börjar uppleva någon form av oro. Men hon vet ju inte vad det är som har hänt då, så att säga. Det var en lite mild oro. Ja. Det var inte så här som den 21. Nej. Panikoro. Ja. Och den 21 så att säga, då är det flera personer som vänder sig och försöker få tag på båda föräldrarna. Vilka är det som försöker få tag på? Jag har ju svaret i och för sig på kontaktlista, men utifrån din minnesbild, då har man engagerat fler personer. Ja, det är ju säkert min frus familj. Ja. Det tror jag säkert. Jag var ju en av dem då. Mm. De ringde både mamma och pappa. Ja. Och jag ska inte prata om min syster. Mm. Frugan. Det kan ju vara mycket mer folk. Kanske säkert arbetarna. Mm. För att det är någonting konstigt. Pappa inte har kommit och de vet att pappa ska komma. Ja. Det är många saker. Så. Jag vill inte minnas den dagen, så jag mår inte bra. Ja, jag förstår. Det är jag klar inte av. Ja. Du söker ju pappa CV den 21. Vi vet att Albana också gör det naturligtvis. Vi vet att redan den 20 på kvällen har Betim också sökt mamma när inte hon svarar. Vem är Betim och varför så att säga? Betim är ju systers man. Hennes svåger. Han blir också orolig och hans mamma som de åkte med. Mm. Hon blir också orolig för att, och då ringer Betim sin mamma och mamma ringer. Det blev ju panik. Alltså, det var ju katastrof. Det var ju verkligen, hjärtat började dunka och samtidigt vi vågar inte heller, du vet, skicka folk. Du förstår vad jag menar, att skicka dem dit. Och på grund av den här att man får inte, du vet, det ska vara instängt. Det får inte vara folk, ni får inte prata. Och, du vet, jag förstår. Du förstår vad jag menar. Ja. Jag klarade inte av det där. Ja. Men det enda jag vill, jag kommer ställa frågan till Albana också. Jag tror att hon kan svara på det här. Men på kvällen den 20 noterar jag, efter det här sista samtalet, va, så görs det väldigt mycket försök att få tag på mamma och pappa. Och det är därför jag tänker, Betim kontakt, försöker ju få tag på Suada 1634. Güler försöker få tag på Suada 1639. Albana försöker få tag på Suada 1657 till exempel. Alltså alla de här kontaktförsöken, vad vet du om det? Vad beror det på som du kommer ihåg det? Hade du någon kännedom om det och varför? Jagar man mamma den 20? För att det är ju mamma som är alltid den som svarar på en gång. Ja. Det är mamma som har nonstop kontakt när det gäller min syster, när det gäller min fru och när det gäller mig också då. Ja, just det. Och man smsar, det kommer fram och de svarar inte, läser inte smset. Mm. Vet, det är mycket sånt. Och, ja. Det var ju mycket påtryckningar, alltså. Jag förstår. Jag har fått svar på mina frågor, herr ordförande. Tack så mycket. Målsägande beträdet då är, ska vi avsluta för att alldeles strax, jag ska bara kontrollera en sak. Jag måste bara förklara till det här med plånboken. Du har ju talat om värdesaker som polisen lämnade till dig under förhöret. Alltså värdesaker som hade hittats i hemmet. Du har ju nämnt
mynt, smycken, klockor, kedjor och så vidare. Jag uppfattade det som att du också nämnde att du fick din pappas plånbok. Ja, pappas. Ja, pappas. Pappas. Sen uppfattar jag det nu under motförhöret här att du sa mammas plånbok, mammans plånbok. Ja, den fick jag från min farbror då. Aha, så du, okej, så du har fått både mammas. Både pappans plånbok. Pappans plånbok fick du av polisen och sen fick du den av farbror då. Pappas plånbok tror jag att den fanns i pappas jacka eller byxa. Mammas plånbok, jag tror den var bara ute i korridoren eller den var kanske när hon skulle gå in och lämna den på sin... Jag vet inte. Den fick du av din farbror? Det fick jag av min farbror. Mm. Och den där plånboken som min pappa hade, den fick jag av polisen. Ja, okej, okay, då förstår jag. Om det inte är någon ytterligare fråga så kopplar vi ner inspelningen och avslutar förhör.